du ett svar till mig nu? Ja, men då säger jag bara kasta dig på luren och ring mig nu, för nu sitter jag bara... Du vet ju nu att det är direkt sen, då kan vara som jag säger. Men nu skippar vi det. Nu har vi nytt på gång här. 099-317-17 är det direkta telefonen till mig. Och nu står jag bara och väntar på min nästa tävlande. Ja, hallå? Ja, hallå? Hej, vet du? Niklas. Och... Woo! Okej. Okay. Jag säger bara så här. Jag tar och pudrar mig lite. Och vet du vad? Nu pratar inte jag med någon. Eller hur? Nu står jag bara och väntar. 2 sekunder bara. Woo! Okej. Okay. Jag säger bara så här. Jag säger så här. Vad har du för svar till mig? Vi provar. Nej, det var inte tölp. Okej. Okay. Ja, hallå? Det var inte det, va? Det var på igen. Okej. Okay. Hej på dig. Tack så, hej. Okay. Jag har mensvärk, måste jag bara tala om för dig. Och det är direkt sändning, då kan vad som helst hända. Och jag säger bara, det där ber jag om ursäkt för. Men jag måste säga att jag har mensvärk och då kan man må riktigt illa. Och... Woo! Okej. Okay. Okej, okay. Om det inte är tölp, vad är det då? Okej, okay. 099-317-17 är det direkta telefonnumret till mig. Nu står jag bara och väntar. Jag säger, hej Niklas, vad har du för svar till mig?